Hallå allihop och välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av Planet Zoo på svenska. Jag heter Robert och idag tänker jag att vi ska göra ett häng till de här härliga små djuren. Capybara. Capybaran bor i Sydamerika, norra och mellersta delen mestadels. Och de är faktiskt närmast släkt med marsvin. Jag tänkte gå igenom lite hur jag gör när jag bygger ett hägn och vad jag tycker är viktigt att tänka på och hålla reda på, speciellt när man kör i kedjeläge. Så som ni ser från förra avsnittet så har jag fortsatt att bygga lite på mina personalbyggnader. Jag har lagt till lite stuprör och murgröna och gjort det lite finare som sagt. Det första jag brukar göra det är att bestämma vart jag ska bygga någonstans och sen placera en djurskötarhydda så nära där jag tänker ha habitatsporten som möjligt. Sen gäller det bara att hitta en utformad på byggnaden som man själv tycker om. Jag tycker om att bygga på det här sättet där man sänker ner en del av en takkonstruktion så att det ser ut som ett golv helt enkelt. Och sen bygga mina hägn runt det. Det som är bra med de här dolda avgränsarna som jag gick igenom i mitt avsnitt om just avgränsare, det är att du kan bygga precis vilka typer av avgränsare som du själv vill. Och sen kan man ju som sagt, eller som ni ser här i videon, göra sina egna avgränsare mitt i hägn också. Så här kommer ju mina djur kunna gå under eller faktiskt simma under, för jag kommer snart bygga en liten sjö åt dem, för capybaran är ett vattenlevande djur. De lever som flodhästar ungefär, de är mycket i vatten men gillar även att ha land, att kunna gå upp och springa och gömma sig och sådär. Men som ni ser här så bygger jag in en väg in i hägnet och höjer upp, eller inte höjer upp, men jag döljer så att de inte kan klättra upp på vägen helt enkelt. Det här är bara en form av kopiera och klistra in. När man har satt ut den första biten av väggen så kan man bara följa rutnätet och sen blir de på samma ställe hela tiden. När jag satt ut vart jag vill ha min ingång till hägnet och så, då börjar jag att modellera hur jag vill att marken runt om ska vara. Här vill jag göra en liten sänka för dem att gå ner i och sen så att man kan göra som en liten port. Och här är det bara att prova sig fram där man själv tycker om att hur saker och ting ser ut helt enkelt. Så jag börjar med att skulptera ut i marken hur jag vill att vattnet ska vara och sen får man prova så att vattnet fungerar att ha på de ställena där du har tänkt att ha det. Och det är ju bara prova sig fram helt enkelt. Ibland lyckas man på första försöket, som ni ser här så misslyckas jag lite grann och då får man bara prova igen, ta bort lite mark och sen så sätter man ner tillbaka vattnet och då funkar det som man har tänkt sig. Ibland blir det inte riktigt som man har tänkt sig, men då kan man ju alltid fixa ihop det senare sen med lite stenar och grejer. Jag brukar alltid vilja göra så att de har vatten och kan få lite avskildhet på en liten halvö så att säga. Det som är bra då, det är ju att veta att om du bygger in med vatten så kommer inte dina djurskötare att kunna korsa vattnet för att ge dem mat eller liknande, och då är det bra att bygga en bro någonstans. Antingen bygga en färdig bro som ni såg att jag gjorde där, satt ihop 2 brodelar, eller så bygger man en egen bro av stockar och grenar och allt möjligt. Det gör man precis som man vill. Sen fortsätter jag med att sätta ut avgränsande nät, och det är för att de inte ska kunna ta sig ut helt enkelt. Det viktiga här är att se till att den här blåa dolda barriären kommer utanför nätet, för annars så kommer spelet hela tiden varna att ett djur har rymt och människor kommer att löpa amok. Är det ett farligt djur, då kommer de att springa tills de har sprungit ur ditt zoo och du har förlorat gäster helt enkelt.
Det som är viktigt att tänka på när man bygger så här i kedjeläget är ju att hela tiden hålla koll på din ekonomi längst ner i vänster hörn. Ni kommer se att jag förlorar mer och mer pengar ju längre jag bygger. Men så fort jag har fått in mina djur och gäster börjar komma in i mitt zoo, då går den mätaren upp igen. Så det är bra att hålla koll på så att man inte går helt bankrutt i början, speciellt om man bygger egna barriärer och mycket i dina hägn. Sen brukar jag alltid vilja ha ett litet avstånd emellan mina hägn och mina besökare. Så i det här fallet så kommer jag bygga en liten rabatt framför med olika träd och buskar och liknande ifrån trakten där kapibaran lever, så att det blir lite sammanhängande. Jag fortsätter att kopiera bara tills jag är nöjd med hur långt mitt stängsel går. Och sen så bygger jag ihop det med det andra avgränsaren, eller vad man säger, pelaren helt enkelt. Allt det här kan man göra i början om man vill för att få det gjort, eller så väntar man ett tag och släpper in sina djur så att man kan börja tjäna pengar på sitt zoo. Och det kan vara en bra idé, speciellt i början av ett nystartat zoo, där pengarna är väldigt viktiga hela tiden. Men i det här fallet så började jag lite i fel ände så att säga. Samma sak där med jordbitarna, det är bara att kopiera och dra och sen har du en hel rabatt. När jag ska bygga för mina djurskötare så brukar jag vilja ha lite enklare avgränsare. I det här fallet en metallstolpe av något slag. Och för att kapibaran inte ska kunna rymma här så tar jag även här och sätter dit ett stängsel emellan varje del av staketet. Ibland har man tur och man behöver inte kopiera allt för mycket, utan man kopierar en sektion och då täcker det där man har tänkt ha. Likadant gör jag på utsidan. På de här staketen utanför sen så brukar jag sätta upp en liten tv-skärm. Jag brukar försöka gömma mina högtalare på något sätt i rabatten här också, så att gästerna får information om djuret i fråga när de går förbi. Ju mer anläggningar du har som ger utbildning till dina gäster, desto mer kommer de att donera i de här doneringslådorna som man ställer ut alldeles för många av, men hellre några för många än några för få, för att de är väldigt bra inkomstkälla när man precis har börjat ett zoo. Ni kommer säkert märka att det är lite hoppigt ibland med hur jag bygger mina zon, för det är inte alltid att jag bygger dem i kronologisk ordning. Som ni ser här inne i hängnet nu så är det vatten och näckrosor och stenar och träd och liknande. Men det har jag inte visat än och det kommer komma senare i avsnittet, för jag har en tendens att börja bygga på någonting och sen så får jag en snilleblixt och börja bygga något helt annat. Så då måste jag i efterhand klippa och klistra lite för att det ska make a sense så att säga. Men alla de detaljerna om hur och vad det är jag bygger kommer ni att få se senare i den här videon också. Så ni får ett större sammanhängande perspektiv om hur jag gör när jag bygger. Och jag försöker hålla mig till den arten av träd och buskar och blommor och liknande som finns i deras naturliga miljö när jag bygger mina zon.
I menyn längst ner så ser ni att jag har markerat så att det är sydamerikanska växter och dylikt som kommer upp när jag går in på naturtabben, trycker och ska bygga. Sen måste vi ha en avgränsare även uppe på våran lilla åskådarbro. Då gillar jag att göra enhetligt i åtminstone varje hägn så att man följer någon form av tema. Sen att det varierar mellan olika hägn, det är inga problem tycker jag, men jag tycker det är snyggast om det följer ungefär en liknande tema per hägn så att säga. Sen är det svårt att bestämma sig ibland, man får prova sig fram lite vad man tycker är snyggast. Man kan ändra färg på vissa saker så kanske det passar in lite bättre. Och just det här fallet så tyckte jag absolut att det passar med en liten träplanka uppe på den här, eller det här stängslet för att ge en känsla av att mina gäster kan ha någonting att kanske luta sig på när de tittar på ett djur och så vidare. Så nu ska vi börja kolla lite inuti hägnet och då brukar jag alltid börja med de stora grejerna. Jag brukar alltid vilja ha ett vattenfall i mina hägn. Jag vet inte varför, det är någon konstig liten grej jag har för mig att jag gillar vattenfall. Jag gillar att göra dem så naturtrogna som möjligt. Det är väldigt svårt, men det går. Med lite tålamod och mycket tid så kan man göra väldigt snygga vattenfall. Det finns färdiga vattenfall att välja om man går in på konstruktioner och sen längst ner till vänster så har man alla vattenfalls konstruktioner. Men jag gillar att göra dem lite mer naturtrogna och i det här fallet blir det inte speciellt naturtroget eftersom det kommer se ut som att det kommer ifrån ett tillverkat rör. Men det ser ändå lite snyggare ut tycker jag än de färdigproducerade vattenfallen som kan vara lite småbökiga att täcka in med diverse stenar och växter och liknande senare sen. Så här brukar jag göra vattenfall när jag bygger och det gör ju precis som du vill. Det är ett litet tips ifrån min sida hur man gör. Det som verkligen sätter pricken över i mina vattenfall är alla växter som man kan plantera in för att det ska se så naturtroget ut som möjligt. Det är inte bara stenar. Det är klart att man gör ett högre vattenfall än så är det och då kanske det är lite renare och snyggare med bara sten. Men i det här fallet så tyckte jag att det passade bra med lite växter i vattenfallet också. Det beror helt på vilket djur du har. Kapibaran till exempel, de vill ju ha väldigt mycket växter där de lever för att kunna skydda sig mot rovdjur. Framförallt är det puma och jaguarer som jagar kapibaran, men även människan jagar dem för deras skinn och deras kött. Så nu är det dags att sätta in mina kapibara och se så att de trivs. Så då eftersom vi hade 200 sådana här Planet Zoo-pengar att börja med så hittade jag en hona och en hane för 50 pengar styck. Så därför så köpte jag dem och sätter in dem i karantän först för att se så att de är friska. Och sen sätter jag in dem i mitt hägn. Då brukar jag alltid kolla längst ner till vänster på radarn så att de inte kan rymma någonstans. Och som ni såg så kunde de rymma och då får man ändra den dolda gränsen lite grann så att de inte kan rymma. Jag gjorde ett litet misstag här att det står att de inte har något hårt skydd. Hårt skydd betyder ju att de kan gå undan och gömma sig för gäster och så vidare. Men det beror ju helt enkelt på att jag inte har satt på något tak på min byggnad. Och då känner de sig inte trygga helt enkelt. Hade jag satt på ett tak till byggnaden där bredvid bron, då hade de känt sig tryggare och det hade inte varnat för att de vill ha mer hårt skydd. Jag gjorde ett litet misstag och satt ut de här vattenmelonerna på ytor som mina djurskötare inte kommer åt. Så de kommer jag att behöva flytta lite senare sen.
Men sen är det helt enkelt bara att placera ut de växter som du vill ha. Jag tycker om att göra ganska så lummigt på vissa ställen och mer öppna ytor på andra ställen och plantera in lite stenar och mer naturliga element lite här och var så att säga, så att de har lite ställen att gå och gömma sig och de har lite öppna ytor där de kan röra sig fritt om de känner för det. Det är också väldigt viktigt att titta på hur mycket pengar som har gått. Som ni ser här nere nu så är vi nere på 12 000, 13 000 dollar ungefär och vi startar med 40 när vi börjar det här zoot. Men eftersom jag nu har djur i mitt zoo och gästerna börjar strömma in så kommer ni sakta men säkert se att den där summan kommer att öka. Ett litet tips då är ju att låta spelet bara stå på när ni gör någonting annat och kommer tillbaka då har ni ju fått in en bra summa pengar till ert zoo. Det som också är bra att hålla koll på är ju att så fort de förökar sig så brukar jag gå in och sätta alla ungdjur på p-piller. Det gör att de inte riskerar att avla eller man slipper risken med inavel ska jag säga bland djuren, att de inte parar sig med några som de inte ska. Men så fort ungdjuren har växt upp så kan man sälja dem för vanliga dollar och då kommer den där summan längst ner till vänster också sakta men säkert att öka. Så man får en kull med kapybara till exempel, de kan få allt mellan 2 till 5 ungar, så inbringar det några tusen till ditt zoo. Du kan bygga lite mer saker. Sen brukar jag alltid försöka att centrera mina lampor och bänkar och papperskorgar och liknande längs med mina vägar. Det finns också olika sätt att göra det. Man kan bygga 4 meters vägar och bygga en bänk och sen så tar man följer rutnät och bygger en till 4 meters väg. Då har ju den vägen hamnat precis i mitten. Men jag brukar göra så här att jag sätter ut en liten vägg som jag sedan tar bort sen när jag vet vart mitten av vägen är någonstans. Som sagt, viktigt att gästerna får mycket utbildning, så placera ut skyltar och högtalare lite överallt. Högtalarna är bara viktigt att se till att de inte korsar varandra, för då blir gästerna förvirrade och ger inget bra betyg till ditt zoo helt enkelt. Det sista jag brukar göra det är att sätta ut lite stenar och göra att det blir lite mer naturtroget i hängnet. Det viktiga här också det är att kolla på att om kapibaran kan ta sig upp på stenen som kan, här ser ni, då måste jag höja den, för annars finns risken att de hoppar över ut från hängnet. Sen har vi de här små 0,5 meters videoskärmarna. Alla de här står djuren på engelska, så just kapibara är inte så svårt. Det är ett C istället för ett K som vi stavar kapibaran på svenska med. Annars stavas den likadant, men vissa andra djur heter ju något helt annat på engelska, och kan man inte vad det heter så kan man alltid googla. Men alla de som inte heter habitats informationsskylt är djuren på engelska. Så det är bra att kunna och känna till. Sen är det bara att fylla upp där jag vill ha lite mer växtlighet i min lilla rabatt framför hängnet. Det är viktigt att kolla då så att gästerna fortfarande kan se in, så att det inte bara är höga växter, men på vissa ställen kan man ju plantera lite högre växter för att ge lite mer skydd till djuret som är där inne. Och här är det också viktigt att hålla koll på din ekonomi, för att bygga några växter kostar inte särskilt många dollar eller kronor. Men när man bara sätter ut som det ser ut som att jag gör här, då går pengarna ganska fort. Och om man inte passar sig så hamnar man lätt på en negativ sida av ekonomin. Så håll koll hela tiden. Titta om du behöver göra någon förändring. Om du har för mycket personal, det kan vara ett annat
sånt här pengaslukande misstag man gör i början, att man har på tok för mycket personal. Det vet jag själv att jag gjorde när jag började spela det här, och man fick lära sig efter ett tag att det inte behövs alls så mycket personal som man själv tror i början av spelet. Men det brukar räcka med en veterinär, en djurskötare och en mekaniker. Har du lite sådana här informationsskyltar så behöver du inte ha en utbildare som går runt, men vill du ha det så kan man också sätta ut en sån. Men som sagt, tänk på personalkostnad i början av spelet, för att det kan dra iväg ganska mycket med din ekonomi. Så där, sen fortsätter jag att bygga lite runt om det här hängnet för att det ska bli lite mer komplett. Jag sätter ut bänkar och papperskorgar och lite skyltar. De här skyltarna är bra att ha lite överallt i ditt zoo. Det är informationsskyltar om, det kan vara om allt möjligt, men arters utbredning eller ekosystemet. Det kan vara om klimatförändringar och så vidare. Och alla de här gör att gästerna känner sig mer utbildade när de går ifrån ditt zoo än när de kom. Den här väggen byggde jag bara för att ha en liten välkomstvägg med lite information och sådär. Det slutar med att jag ändrar om lite på den här väggen. Det kommer ni se i framtida videos sen, men där har ni en idé om vad man kan göra med en vägg till exempel. Sen älskar jag att göra så realistiskt som möjligt i mina hägn och även för min personal. Även att inget av det här kommer personalen att använda, utan det bara är kosmetiskt, så kan jag tycka att det är väldigt roligt och tillfredsställande att bygga så att det ser ut som en verklig arbetsplats för dina djurskötare. Jag sätter ut lite olika pallar och bygger mitt eget lilla arbetsbord där man kan ha lite vattenkannor och ja, som ni ser, sätter ut lite grejer som finns för att djurskötarna ska kunna göra sitt jobb. Det kostar heller inte supermycket, men bygger man väldigt, väldigt mycket, då kan det snabbt springa iväg i kostnaden. Alla de här grejerna kan man ju, eller nästan alla ska jag säga, kan man ändra färg på och göra väldigt mycket mer personliga. Man kan göra att man har en speciell färg som tema i sin djurpark. Du kan ändra dina djurskötares kläder till vilken färg du vill. Du kan ändra vakternas kläder, mekanikernas kläder, allas kläder kan du ändra i princip till vilka färger du vill och göra ett speciellt tema om du vill ha det i ditt zoo. Och likadant med alla sådana här, till exempel handtag till spadar och skyfflar kan du ändra färger på, både själva spaden och handtaget och så vidare. Men i det här exemplet så höll jag det enkelt och bara använde den färgen som var. Sen när jag är nöjd inomhus så brukar jag alltid sätta ut taket. Hade jag gjort det från början så hade jag ju dels sett att kapibaran hade tillräckligt med hårskydd. Men jag hade också haft väldigt mycket kämpigare att bygga saker inne i, för då hade taket varit i vägen väldigt ofta. Så jag brukar bygga klart invändigt innan jag sätter dit ett tak och bestämmer hur taket ska se ut. Ibland kör man med öppet tak någon sida. Jag vill inte ha det i det här fallet, så jag är nöjd med glasrutor så att de får lite ljus uppifrån. Och sen så gjorde jag även till min lilla visningssida att de har skydd över huvudet om det skulle regna, mina gäster. Jag brukar alltid försöka att maskera in de här små metallbitarna som syns. För att jag tycker att de inte hör dit. Som ni ser där så täcker jag bara över med lite högt gräs och sen så blir det lite snyggare, lite mer realistiskt.
Sen är det bara att go banana som man säger och göra det här precis som du själv tycker blir snyggt, eller om du har sett i något verkligt så kan du försöka att replikera det. Jag bygger alltid bara från mina egna tankar och vad jag tycker skulle se lite fint ut. Jag tar inspiration mycket från andra YouTubers på engelska, men som sagt, vill du ha en kanal på svenska och få lite inspiration och tips och tricks så får du jättegärna följa min sida. Så där, då börjar vi närma oss slutet på den här videon. Jag ville bara visa att det är väldigt bra att skapa arbetszoner för din personal. Det är lätt att döpa dem till exempel Capybara. Då vet min personal att de tillhör den arbetszonen. Mekaniker och så vidare behövs för entrén ska kunna hållas igång. Så där vill jag också skapa en arbetszon och döper den till entré. Och sen så går man in på personaltabben och bestämmer vilken arbetszon som de ska vara i. Nu kommer ni se att jag sätter mekanikern på entré och då kommer det direkt komma upp en varningsskylt att min mekaniker inte når ett habitat. Så då får jag ändra den eller sätta in en till mekaniker och så vidare. Då kan vi ta en titt på hur det blev. Njut av den här filmen och hoppas att den kan hjälpa er på något sätt. Och i nästa avsnitt så tänker jag att jag ska bygga ett häng till skogshundarna. Gilla och följ gärna kanalen. Tills dess, ha det!